Ja, så vad krävs egentligen för att vända en grönsakshatare? Med hjälp av 4 experter är det vårt mål att på 5 dagar få Malou att bryta sina gamla matovanor. Och jag har ju hört att jag ska träffa en kock idag, så att, det ska bli väldigt spännande. Är du rädd för något då? Ja, det är att jag ska tycka att det är skitäckligt. Och liksom backa lite grann här nu då. Men det suddar vi bort nu och går in med inställningen att det kommer att bli skitbra. Vad bra att du är taggad. Vi tänkte börja med ett litet smakprov. Vad säger du om det? Det här är inga problem. Det här har jag liksom bestämt mig för att det här inte är något problem. Ta den lilla där. Mm. Det är bättre med gurka. Men sen är det sånt bös som jag säger. Ja, vi kan ta en sån här liten vit här. Den såg inte ut att smaka så mycket. Den tar vi. Ser ut någonting som man hittar i skogen i någon buske. Ja. Nej. Åh fy! Vad har du gjort med den där? Fy! Tjena, Niklas heter jag. Jobbar som kock här på Mix & Go. Idag ska jag bjuda Malou på en riktigt god sallad. Yes! Framför oss här har vi de ingredienserna som vi kommer jobba med idag. Sådär Malou. Där tack kommer så din mycket. Asiatiska sallad. Ja, spännande. Hoppas det ska smaka. Det hoppas jag med. Ja. Tack. Okay. No. Det här kan man bli mätt på. Kommer du äta upp alltihop? Nej, jag sorterar lite. Och när jag har tränat lite mer på det här med gurka och små tomater också, vet du, då kanske man kan liksom väva in lite sånt i det också. Man får väl äta på sitt sätt. Vilka framsteg du har gjort. Se nästa avsnitt när Malou spår sin framtid som grönsaksätare.